älskade att folk tycker att de ser bra ut är att man är otrovärd, heter det. I alla fall, om vi tittar på svenska influencers så ser ju alla likadana ut. Det är mycket besprutningar i hela ansiktet. Det är operationer från topp till tå. Det är mycket kladd och smink. Lager på lager. Och jag pratar inte kläder. Jag menar alltså allt du kan tänka dig. Ögonbrynsfixning. Lösa ögonfransar. Läppar, näsa, kinder, haka. Vad heter det här? Alltså, man vill ha kontur. Det ska vara smalt, det ska vara stort, det ska vara fylligt, det ska vara markant. Kan jag bli bara anförd av att tänka på det? Men allt det här som folk delar med sig av sina ingrepp, vissa gör inte det, andra gör det och hyllas för det, och folk tycker de är så bra och du är så
någon som tjänar pengar på dig och ditt dåliga självförtroende och självkänsla. Även folk som säger, nej men jag älskar mig själv. Jag vill göra det här för mig själv. Det där argumentet håller inte så länge. Alltså, för att man blir aldrig nöjd när man håller på med sånt. Det blir som att du hela tiden kommer börja jaga och hitta något annat. Det slutar oftast inte där du börjar. Och du är så trofolk att det där kommer göra dem lyckliga. När det egentligen kanske till och med gör en situation värre. Om du tror att du måste ändra på saker för att må bättre. Då sitter det här uppe. Mer än på ytan. Det är inte. Som jag känner för så enormt mycket i såna här frågor. Alltså.
Och jag tänkte liksom, vill folk se det här? När man kollar på förebilder, för det är det de är, svenska influencers, när de delar med sig av sina liv. En dag i mitt liv går och fixar ögonbrynen, gud vad härligt. Och gud vad skönt det känns. Alltså man sätter sin hälsa med att fixa grejer och då mår man bra. Men det är bara för stunden. Fixa det här, spruta in lite här och gud vad skönt. Förlåt att jag ser så ful ut nu, men det kommer se så snyggt ut sen. Och brun utan sol, sola, spraya, fixa, dricksa. Alltså gud, jag blir helt slut bara att tänka på det. Hur mår folk som gör allt det här? Alltså? Och unga tjejer som konsumerar det här. Alltså jag skulle inte må bra heller om jag känner att jag måste göra allt det där. Och jag vill bara säga att du måste inte göra allt det där. Du kan vara dig själv. Du duger som du är. Och stopp. Alltså, majoriteten kan inte stå på sig. Sen jag var liten som bara ser att tjejer och kvinnor bara ger efter. De bara ger efter och ger in och liksom gör. Gud, nu har jag en ögonfrans i mitt öga. Alltså att limma på saker runt ögonen, limma på fuskögonfransar. Det är något plast som de limmar på, men det ska se ut som ögonfransar. Alltså ögonfransarna är ju till för att ta bort smuts. De här ögonfransarna, naturliga som vi har, är ju för att hålla borta smuts som ska komma in i ögonen. Och idioter som vi är, så vill vi ta lim och limma på och bara lägga på massa skit och smuts. Det är därför folk är helt blodsprängda ögon efteråt. Fast vad gör vi med oss själva? Sig själva.
Och se till att du gör saker för de rätta anledningarna. Om du ser någon som ser ut på ett visst bra, de ser bra ut. Hej då. Du behöver inte tänka att du ska fixa och trixa med dig själv. Nu har man liksom operationer som jag... Alltså den här... Sen, det ska se så opererat ut. Så vi ska operera dig. Men det ska se så naturligt ut. Så, som så här smink. Var bara dig själv.